Ja, men den här presskonferensen, det skrev ut som att du satt och njöt lite grann. Njöt? Jag brukar säga att jag har inga problem med det i alla fall. Sen om jag njuter, det kan man väl diskutera. Såklart lite omtumlande att byta jobb och få ett så stort uppdrag. Du berättade lite grann om hur det gick till att ni satt i en bil i Katrineholm och regnet smattrade mot rutan där. Vad var det för känslor du hade inom kroppen då när du märkte att det här är där är på väg att hända? Ja, redan innan, kan jag säga, redan när jag och Håkan träffades första gången, som är lite tidigare än det, så har jag känt att vi har liksom varit on speaking terms i princip allting. Jag har haft en väldigt bra känsla, och den förstärktes ju även utanför Biltema i Katrineholm. Vi ser på saker och ting väldigt lika i många stycken, och det tror jag är bra. Vi kommer jobba tajt tillsammans. Även mitt första möte med Lasse Richt och sen mötena vi har haft efter det har varit fantastiskt bra. Så att jag känner verkligen, och sen Karl-Erik när han kom in i bilden, jag känner verkligen att vi ser på saker och ting i grunden på samma sätt, och det känns jätteroligt. Det är en stor sak att ta det här jobbet såklart. Kan du inte berätta lite om vilka du har pratat med innan du bestämde dig? Vilka du ville bolla det här med? Alltså utanför förbundet då? Egentligen har jag inte bollat det med någon. Jag har bollat det med mig själv och sen så självklart min fru och familjen. Men för mig, efter vi har träffats första gången, jag hade den här känslan av att det här kan faktiskt bli en realitet, så har det liksom varit en självklarhet mer än att ett bollande. Jag har ett jättefint uppdrag i IFK Norrköping idag som jag ska slutföra. Jag kommer lämna efter omgång 12 här och missa Champions League-kvalet i sommar, vilket jag tycker är synd. Men samtidigt, ett förbundskaptens jobb på det här sättet, det är övertrumfa det då. Det var väl det en lilla, som säger så, jag känner då att det inte får vara med i det i så fall, va. Men annars så känner jag att det är ett uppdrag av den digniteten, så att det har varit en självklarhet att egentligen bara säga ja. Zlatans namn nämndes lite grann under presskonferensen här. Du backade lite då, vi vet fortfarande inte hur det blir med hans framtid i landslaget. Kan du svara på hur det ändå vore att ha en sån världsstjärna, att vara tränare för en sån världsstjärna? Jag backade inte, utan jag har egentligen konstaterat att idag är det en icke-fråga för mig. Jag funderar inte på det sättet, utan nu är det ett EM-slutspel som börjar här i juni, och jag önskar Sverige lycka till och ska se på det med lite andra ögon än vad jag kanske hade gjort annars. Sen efter EM ska jag ta över, och då kommer jag hantera de här frågorna som ligger på bordet, och då vet jag inte. Det är möjligt att han är en fråga, det är möjligt att det inte är en fråga, och vi tar den då. Till sist, innan jag blir ivägryckt här, vi är lite mitt uppe i en generationsskifte ändå i landslaget. Det är många unga spelare som ska lotsas in. Vi har ju de här guldhjältarna från förra sommaren. Hur ser du på den saken, bara att det är en del unga pojkar som ska få känna på det här för första gången? Jag ser väl så här att jag tror att erfarenhet, fotboll är ett erfarenhetsspel. Jag tror det är viktigt med erfarenhet, men jag tror också det är viktigt med ungdomlig entusiasm. Och jag tror att mixen är jäkligt intressant. Att få in den här unga hungern, nyfikenheten med spelare som är på väg upp i karriären, men ändå ha kombinationer med spelare som har varit med. Och det är oftast det allra bästa. Vad det innebär i praktiken, det vet jag inte idag. Okej. Då får jag ta en sista fråga här. Jag är på väg att bli strypt. Hur säkert är det att Andreas Johansson får en plats, och hur gör du med Daniel Sjölund? Han har gjort landskamper för Finland. Ja, jag sa det till Daja igår att han ska ju byta medborgarskap nu. Och vad det gäller Ante så får vi väl se. Nej då, vi, det frågar vi hantera så småningom också. Men ja, vi får se. Det är bra, då tackar vi så mycket. Tack.